Tjenare! Hejsan! This is Grammy Rupa in the house! Vi bara, peace! Det här är i alla fall 10 saker som vi stör oss på. Covers av störande personer. Hey guys, we did a cover for you guys. We hope you enjoy it. Hey, I heard you were a wild one. So we had a lot of fun making it. And subscribe in the little box down there. And we want to thank you for all of your support. I want to thank our mom and dad for helping us doing this. We love you so much guys. Bye guys! Och planerade videoinlägg. Tja vloggen! Ja, det är så att jättemånga av mina läsare har efterfrågat ett videoinlägg. Men jag vet inte vad jag ska säga. Ja. Alltså jag kan inte det här. Alltså nu blev det fel igen. Det är alltid fel varje gång. Ja, men jag kan ju börja med hur min dag var. Jag var på skolan och så var jag och Emma där och vi lekte och det var jätteroligt. Och sen kom typ Jocke och han var jättejobbig. Och så sen efter skolan så åkte vi hem till mig och sen så satt vi vid datorn och så var det någon kille som hade skrivit till mig. Och så sen så när hon åkte hem så åt jag middag, det var pannkakor, det var jättegott. Och så sen så åkte... kom min brorsa in på rummet och sa massa grejer och jag bara, aha. Och så sen så, ja, jag vet inte riktigt. Så sen så sa jag bara, nej men nu ska jag göra ett inlägg så nu sitter jag här med vad jag ska säga. Ja, det här blir fel igen. Allt är fel, jag vet inte vad jag ska säga. Men ni kan ju kommentera vad ni tycker i alla fall. Om jag ska fortsätta videoblogga. Puss, hej! Dryga expediter. Får det vara något mer? Ja, vänta, jag ska bara gå hem till gurkan där bort också. Ja. Folk som lägger ut bilder på sig själva och säger att de är full. Dubbade filmen. Såg du den där korven som låg på gatan där bort, eller? Ja, jag prövade den faktiskt. Den var... Åh, gud vad god den var. Ja, var det så här extra stark, eller? Ja, extra stark. Alltså jag och pappa, vi delade den och det var bara helt sjukt. Ja, oh, fan nice då. Ja, vill du känna på min andedräkt? Ja, det vill jag. Ja, får lukta det. Åh, fy fan. Folk som smaskar. Folk som nyser utan att hålla för. Folk som tar slut på toalettpappret och inte fyller på. Folk som stinker på bussen. Känner du att han? Ska jag ha? Nej. Typiska 40-poser.